Vad betyder mustig? Nej, vad håller vi på med då? Filma på mig helst. Au! Lät den då, filma på mig helst. Ja, nu håller vi på att blondera Amandas hår, eller vi avfärgar det. Och det gav mig så. Hon blir så snygg. Oj, oj. Det är coolt alltså, det är coolt. Ska vi ta en plastpåse på? Ja, det är färgen tar bättre då. Eller kan vi väl ta plastfolie? Men jag kan ta den här. Eller plastfolie? Vad ska du ha plastfolie till? Men den här får inte plats över hela huvudet. Kan du väl ta plastfolie? Så lite tror jag inte. Det är bara att bli ljusare. Ge en puss till kameran. Ge en puss till kameran. Nej. Nej, såhär.